God morgon, Carrie. Oh. Du verkar fullt upp med alla påskbeställningar idag. Aha. Du har alltså en hel del bakelser att göra och du ska gärna gömma påskäggen. Åh oh, nej, Carrie. Det är bäst att du kallar på superlastbilen. Aha. Hej, Carl. Carrie har massor av godsaker att göra inför påsk. Och dessutom ska hon hinna gömma påskäggen inför äggjakten senare idag. Hon kan inte göra allt. Kan du hjälpa henne? Kanon. Nu kör vi. Vad ska du förvandla dig till idag, Carl? En påskhare. Häftigt. Karossen ser ut som en påskkorg. Wow, superlastbilen. Precis som självaste påskkaren. Nu kör vi. Hej lilla Amber och lilla Carrie. Titta vem som är här för att hjälpa er att förbereda äggjakten. Påskaren superlastbilen. Du kan åka nu, Carrie. Superlastbilen hoppar in istället för dig. Bra gömställen, superlastbilen. Småbilarna kommer att ha så roligt när de letar efter alla äggen. Det är bäst att vi skyndar oss dock. Äggjakten börjar snart. Kommer du att hinna gömma alla äggen? Snyggt jobbat, superlastbilen. Eller ska vi kalla dig superpåskaren? Vad kan småbilarna använda för att bära äggen? Perfekt timing. Hej småbilarna. Är ni redo att leta påskägg? Klara? Kör! Lycka till på påskäggsjakten. Du har gjort ett snyggt jobb med tårtan, Carrie. Superlastbilen har gömt alla äggen. När äggjakten är över så blir det tårta allihopa. Tack så mycket för hjälpen, superlastbilen. Hej då allihopa. Vi ses nästa gång. Hej, Rocky. Vad kul att se dig här uppe. Kan du visa oss några trick? Wow. Mm.
Hörrni, jag tror att Rocky är i knipa. Tycker ni att vi ska kalla på superlastbilen? Jag tror du har rätt, Amber. Vi sätter igång snabbt. Du Carl, din vän Rocky är i knipa. En fallskärmslastbil! Kanonbra idé, Carl! Nu skyndar vi oss! Är du klar, superlastbilen? Kanon! Då kör vi! Håll ut, Rocky! Superlastbilen är på väg för att rädda dig! Ett, två, tre! Wow! Du räddade honom, superlastbilen! Kanonbra jobbat, superlastbilen! Vi ses nästa gång! Hej, Carl! Wow! Titta vilken röra det är på byggarbetsplatsen till det nya biblioteket! Där är Billy. Hej Billy. Jag antar att han inte hör så mycket med allt oljud. Hej Edgar. Hej Ethan. Vad är det som är fel? Det ser ut som att ni är oroade över någonting. Va?
Har Billy en dunderförkylning och borde vara hemma i sängen? Mm. Vi måste prata med honom om det här. Billy! Billy! Åh, Billy. Du ser inte ut att må bra alls. Du borde vara hemma i sängen. Jag förstår. Efter att du har staplat alla de där stenarna så måste du flytta den där jordhögen också. Jag vet att du inte vill sinka bygget, Billy, men det är inte ditt fel att du inte mår bra. Biblioteket måste öppna ikväll, men du kan ju inte arbeta när du är sjuk. Jättebra idé, Carl. Vi kan be superlastbilen om hjälp. Okej, Billy. Vi har kommit på en lösning. Åk du hem och vila och oroa dig inte på oss. Vi ser till att jobbet blir klart. Vi ses senare, Billy. Hoppas att du känner dig bättre snart. Nu ropar vi på superlastbilen. Superlastbilen! Högre! Superlastbilen! Var ska du ta vägen, Carl? Härligt! Din grotta så att du kan förvandla dig. Vet du vilken sorts fordon du ska förvandla dig till? Perfekt! En stor kraftfull bulldozer, precis som Billy. Ethan, Edgar, här är superlastbilen. Han kommer att hjälpa oss. Här, superlastbilen, kan du fösa ihop alla de här stenarna till en prydlig hög? Wow, det är verkligen en rejäl stenhög att flytta. Intressant, superlastbilen. Du är så stor och stark att du nästan får jobbet att se lätt ut. Nu när du är klar med att flytta alla de där stenarna, superlastbilen, så vill Ethan att du lastar på all den här jorden så att han kan tippa det på bibliotekets framsida. Det är där gräset och blommorna kommer att vara. Bra jobbat, killar. Nu kan du och Edgar hjälpa till att sprida ut jorden på gräsmattan, superlastbilen. Så där! Det ser fantastiskt ut. Vilket härligt lagarbete. Titta vad fint biblioteket blev. Jag tror att ditt arbete här är avslutat. Inte? Hopp inte det. Perfekt! Nu kommer alla att kunna se att biblioteket är färdigbyggt. Tack igen för din hjälp, superlastbilen. Vi ses nästa gång.
förvandlingslastbilen Carl! God morgon, Jerry! Mm. God morgon, Katie! Mm. Är ni förväntansfulla inför den stora paraden senare idag? Mm-hmm. Fantastiskt! Det ska bli så kul att hålla en parad för det lokala sjukhuset idag. Åh, titta! Där är Amber! Hon ser verkligen upptagen ut. Vi åker och säger hej! Hej Amber! Jag slår vad om att det var mycket arbete med att planera för den här paraden. Mm. Hej Susie! Hej Matt! Ni två skiner verkligen! Körde ni igenom en biltvätt i morse? Wow, ni ser supersnygga ut! Okej allihopa! Amber vill att ni ställer upp er på rad så att ni kan öva inför bilparaden. Mm. Vad är det Amber? Åh! Jerry, du ska vara längst fram eftersom du är snabbast. Åh nej, vad är det som är fel Jerry? Är din motor överhettad? Mm. Tja, du kan ju inte vara med i paraden om din motor inte fungerar. Vad kan vi göra för att få ordning på situationen? Mm. Jättebra idé Amber. Vi ber Carl att kalla på superlastbilen så att han kan hjälpa oss. Hej Carl! Vi behöver verkligen din hjälp. Visste du att det är en stor bilparad på racerbanan idag? Åh, du läste precis om det i tidningen. Hur som helst, racerbilen Jerry var tänkt att leda paraden. Men han har fått problem med sin motor. Kan du hjälpa till? Härligt, nu sätter vi fart. Du har många olika sorters fordon du kan förvandla dig till, Carl. Självklart! En racerbil! Precis som Jerry! Nu kör vi! Du kommer att kunna ta dig till racerbanan på nolltid! Goda nyheter allihopa! Superlastbilen här för att hjälpa till! Hurra! Paraden kan bli av! Kom igen allihopa! Nu övar vi! Titta på alla de olika färgerna! Superlastbilen är blå, Katie är lila, Susie är rosa och Matt är svart och vit. Okej, superlastbilen. Inte för snabbt nu. Kom ihåg att det är en parad, inte en tävling. Det är okej, superlastbilen. Du visste ju inte det. Det är därför vi övar. Det är bara genom att öva på någonting som du kan bli bättre på det. Ni kommer att göra ett perfekt jobb senare idag.
Det var en jättebra övning. Nu är ni redo för dagens parad. Tack för att du räddade dagens superlastbilen. Och tacka Carl för att han skickade efter dig. Vi ses nästa gång. Förvandlingslastbilen Carl. Hej Amber, hur är det med dig idag? Åh, Amber, är du okej? Åh, var du på väg för att träffa Tom? Är han sjuk? Vi måste hitta någon som kan ersätta dig. Stanna där, jag ska kalla på förvandlingslastbilen Carl. Han kommer att kunna hjälpa oss. Carl, ambulansen Amber är skadad. Hon var den enda doktorn i staden och Tom är sjuk idag. Du är den enda som kan hjälpa oss. Wow, Carl! Okej, vi skyndar oss. Amber är längre fram. Titta Carl, här är Amber. Amber, det är okej nu. Carl är här. Amber, Carl ska åka och träffa Tom. Du behöver inte oroa dig längre. Nu är vi framme, Carl. Hej Tom. Amber var med om en olycka, så Carl kom hit istället. Vad hände med dig? Du har feber. Tom, säg ah. Okej. Kan du hosta nu, Tom? Tom, du har arbetat för mycket på sistone.
Du behöver inte oroa dig. Allt du behöver är lite vila, så kommer du att må bra om ett par dagar igen. Wow, det där var en jättebra hjälp, Karl. Tack. Dags att åka hem. Hej då, Tom. Hej då, Karl. Vi ses senare. Förvandlingslastbilen Karl. Hej Ethan, vad är det som har hänt? Du ser sjuk ut, är du okej? Du behöver verkligen lite vila. Men byggandet av den nya bron måste bli klart ikväll och de behöver dig. Och se inte så dyster ut Ethan, det är okej. Vi kan få förvandlingslastbilen Karl att ersätta dig idag. Ta du och vila så ska jag hämta honom. Du Karl! Ethan är sjuk idag och byggandet av den nya bron måste bli klart idag. De kan inte börja utan honom. Vi behöver din hjälp, kan du komma? Härligt, nu kör vi! Så vilken sorts fordon ska du förvandla dig till idag? En dumper! Ingen snack om saken. Dags att förvandla sig, Karl! Du ser nästan ut som Ethan. Nu åker vi till byggarbetsplatsen och bygger bron. Titta Karl, lyftkranen Charlie väntar på oss. Vi flyttar de där delarna till andra sidan, Karl. Bra gjort Karl. Ja, nu är det dags att flytta lasset där. Är du inte säker på vad du ska lasta av dem, Karl? Ingen fara, jag ska visa dig. Kom med. Ja, ta första vägen till vänster där framme. Ser du det där? Det är där vi ska lasta av grejerna. Det är några till. Ja, precis så. Nu åker vi tillbaka och lassar av dem.
Perfekt, Karl. Vi är färdiga. Snyggt jobbat, Karl. Tack så mycket för din hjälp. Nu är det dags att åka hem. Hej då, Karl. Vi ses snart. Förvandlingslastbilen, Karl. Hej Francis, vad är det som har hänt? Oh, en av dina gafflar har gått sönder. Hur ska du nu kunna transportera ditt gods? Du måste bli klar med arbetet idag. Du behöver verkligen hjälp. Oroa dig inte Francis, vi kan be förvandlingslastbilen Karl att ersätta dig för en dag. Han kommer säkert att hjälpa till. Vänta här så hämtar jag Karl. Du, Karl! Vakna! Vi behöver din hjälp! Vakna, sömtuta! Gaffeltrucken Francis behöver hjälp med att lyfta saker. Kan du komma? Härligt! Nu kör vi! Vilken sorts fordon ska du förvandla dig till idag, Karl? Självklart! En gaffeltruck! Dags att förvandla Karl! Karl, förvandla dig! Nu sätter vi dit gafflarna. Perfekt! Du ser nästan ut som Francis. Nu ser vi till att hitta honom. Titta Karl, gaffeltrucken Francis väntar på oss. Se vem som är här Francis. Härligt, dags att börja jobba. Perfekt. Karl, jag ska visa dig vad du ska lassa av lådorna. Häng med. Rakt fram, sedan till vänster. Där har du förvaringsutrymmet. Precis, det är där lådorna ska vara. Kom igen! Snyggt jobbat, Karl. Vi har några lådor kvar. Kanonbra jobbat! Perfekt! Vi är nästan klara!
Du behöver lasta av alla lådorna här, Carl. Kanonbra jobbat! Sådär, uppdraget är slutfört. Tack så mycket, Carl. Du räddade dagen. Dags att åka hem. Hej då, Carl. Vi ses senare. Förvandlingslastbilen Carl! Hej Frank, vad ska du ta vägen? Mm. Du ser oroad ut. Blev du utlammad till en brand? Mm. Då får du skynda dig. Mm. Ta det försiktigt Frank. Det är klart att du vill komma fram snabbt, men du vill ju inte råka ut för en olycka. Titta, där är Matt. Han vinkar åt dig att stanna, Frank. Han måste känna till att det brinner. Åh, såg du branden, Matt? Och du vill visa Frank en genväg för att komma dit. Bra idé. Se till att vända så att Frank kan följa efter dig. Nu kör vi. En brand kan sprida sig snabbt. Jösses, det är en rejäl brand. Tack och lov att byggnaden är övergiven och att det inte är någon där inne. Tror du att du klarar av det här, Frank? Flammorna slår upp riktigt högt. Ska vi försöka hitta Carl så att han kan be superlastbilen om hjälp? Okej, då sätter vi igång. Carl? Carl! Ledsen att jag stör dig, men det här är ett nödläge. Frank är utlammad till en enorm brand och kan behöva lite hjälp. Kan du be superlastbilen att hjälpa oss, Carl? Härligt! Nu sätter vi igång! Vilken sorts fordon ska du förvandla dig till idag, Carl? Självklart! En brandbil! Fantastiskt, Carl! Du är röd, precis som en riktig brandbil. Wow! Du ser så annorlunda ut, Carl. Nu kör vi! Matt! Du är Matt! Här är superlastbilen! Åh, stackars Matt. Du såg inte när superlastbilen kom, inte sant? Den här vägen, superlastbilen. Slå på dina sirener. Goda nyheter, Frank. Superlastbilen är här för att hjälpa till.
Snyggt jobbat, Fang. Jättebra jobbat, superlastbilen. Genom att jobba tillsammans lyckades ni släcka elden. Nu kan ni koppla av, Matt och Frank. Det finns inget mer att oroa sig för. Och Carl, eller jag menar superlastbilen, nu kan du åka hem och lyfta på din musik. Tack så mycket, killar. Vi ses nästa gång. Wow, titta hur Penny flyger där uppe i luften. God morgon, Penny. Vad händer idag? Du ska leverera varor till Carl. Och du har en annan leverans att flyga ut efter denna. Åh nej, Penny. Ta det försiktigt med... Nej! Penny slog i marken så hårt att ett av hennes hjul gick av. Åh, stackars dig, Penny. Titta, där är Amber och Carl. Penny har dina varor, Carl. Men hon kommer inte att kunna leverera dina, Amber. Hon skadade sig. Vad ska vi göra? Jättebra idé, Penny. Carl ska ropa på superlastbilen så att han kan hjälpa till. Vad ska du ta vägen, Carl? Wow, en hemlig gång. Och den leder till din hemliga grotta. Nu sätter vi fart. Eftersom vi inte är i närheten av flygplatsen så måste du använda vägen som startbana. Det finns inga hus eller bilar här, så det blir perfekt. Förbered för att lyfta. Du flyger, superlastbilen! Där är Frank! Åh, titta! Där är Matt! Han har precis stoppat en fortkörare! Nu får du åka och hämta varorna! Nu är vi framme, superlastbilen. Du behöver ta med dig de här lådorna till Amber. Härligt! Nu flyger vi tillbaka till flygplatsen. Titta, Carl! Här är flygplatsen. Amber och Penny väntar på dig. Penny, Amber, vi borde se superlastbilen när som helst nu. Han har varit borta ett tag. K,
Kanonbra landning, superlastbilen. Nu lastar vi av de här grejerna. Titta, Penny. Här är medicinerna som Amber behöver för att läka dig. Så där, Penny. Känns det bättre nu? Hej då, Penny! Jättebra jobbat, superlastbilen. Tack för att du räddade dagen. Och tacka Carl från oss när du träffar honom. Vi ses nästa gång!